Du är en fiende i nyllet på mig! Kan ni inte döda mig? Jag sköt på dig och då såg jag honom och då hörde han mig. Han är level 1, fan. Sneaker. Eyes on the PS side. Push the advantage. Jag ser honom inte. Hello. Hey. Infiltrator. Oh, jävlar vad det blev den där. That will make them think twice. Kör, kör, kör. Det här är värsta sneak missionet, ja. Och så är det någon typ suicide där. Va? Det är en kille där. Hej då. Vad menar du kommer upp? Är du medic? Oh my god! I'll get you fixed up! Ja just det, heala. Du får fett mycket poäng för sånt. Det kommer jag ihåg. Det är det enda man gjorde förut. Man healade folk så fick man fett mycket search. Där, han är där uppe. Han är där uppe, kolla. Hostile light assault trooper! Reloading! Han är där uppe. Eyes on hostile light assault trooper! Hey, in. Jag kutar iväg. Innevarande saker. Och jag föll efter en kille. Han. Nej, jag lever. Vi är inne i basen. Okay.
Coco, men bara så jag kunde hila mig, det är mitt kärn. Du är bakom mig hela tiden som en engineer och healar mig. God. Här inne, det laggar. Jag tog någon och så stannade. Sandra. Ringa mot dig för att kunna göra så. Öka sensitiviteten nu. Öka sensitiviteten gör det antagligen ännu jobbigare. Kommer inte ge för högt utfallet. Precis som i livet.
Det är typ injektad av någonting så att man inte får röra mig. Jag defendar. Jag blir infiltrator och bara kutar ut. Ah! Där, andra gången där. Vad sa du för något? Fiende eller? Är det fiende? Ja, det är bra. Men vad fan kan jag filma det här? Vad fan kan jag inte filma det här? Jag kunde missa handelskatten. Jag har bara inget handel. Oh shit, with a heavy fire. We're taking heavy fire. Shit. Repair. Oh shit, han har en snabb repair tool. Eller inte repair tool, men här battlefield, men repair grej. Fan, han har kunnat stå så stilla. Träden förstör något. Det är så efter att jag skjuter, jag träffar. Sen är spelet registrerat 5 år efter att jag tar springen. Och max kill. Det flyger personer runt om här. Vi, om du kollar på kartan borde veta att jag är just nu liberator. Vi behöver lite el-support för att döda de flak hands. Jag behöver ingen support alls, för jag är mitt ute i ingenstans i deras. Men gör det. Så vad fan gör du? Jag ska för credit. Hur gör du det? Jag går till ett app station och hackar vartenda ton. Så är det så du får apps, eller? Nej, jag brukar slänga dem. Har du en boost? Alltså, jag har inte varit elat nu, men jag ska jogga mig eller jag ska ge mig en boost. Ledsen. Jag är ledsen för dig, för jag behöver boost. Jag behöver XP. Du kommer ändå att aldrig levla till boost. Jag vill levla, jag vill vara söt. Så jag får ha. Level för att spela FB är typ skit. Ingen visar skit om level. Jag får fixa en lunch sex. Ledsen Felix, men du kan ju göra vad du gör med den här också. Det är skadet längre upp. Gör det du. Va? Joina skadet längst upp på kartan när man går in på squads. Vad heter den? Det första, det som var mest. Vad heter den? Det är en platoon. Vänta. Kanske jag kan skicka en bite till för att jag ska ha. Säg bara vad ni heter i segern. Sen, det var inte squad, jag vet inte. Har du gjort något? Är det helt har de boost på den här, eller? Ja, lite 25% just nu. Ja, den nyss vill jag. Okej, det borde se med kartan nu ändå. Är han håller nere? Kan du snälla åka ner, snälla? Ser du vart jag är? Vänta. Just nu så kan jag inte se om jag är liberator. Jag kan inte se upp. Jag vet. Korta grej. Terror Republic.
stolt. Ah, shit, hjälp oss här. Ah, det är fint. Shit, vad friendly. De är friendly. Jag hoppas att jag blir arg. Stå stilla, mina jävel. Alltså, han kanske har liberator, men han står aldrig stilla. Åh, oh, shit! Jag sköt med dessa fällde moskito med 150 mm ska man... Som tusen missar jag. Det drar just på dräs. Jag kan inte se om jag skjuter här. Det kan ingen vara döda för mig. Det kan ingen inför typ dö. Vad fan? Strong stupid ass. Så länge ner så kan få lite hits. Jaha, de är där, de är i sköldrummet. Det är därför jag inte kommer få några kills. Och shit, vi får åka en hit. Don't away, don't away. Kör iväg, kör iväg, kör iväg, kör iväg. Kör iväg, kör iväg. Chicken, 3 seat is wanting to swap seats. Nope, ledsen. Han tror att jag ska swappa från en 150mm kanon till en nose gun. Okej, vilket nummer är du? Jag är nummer 12 i Liberator. Vi är i samma lag. Mm-hmm. Alltså, varför vill jag göra det? Jag ska landa på dig. Ja, just det. På min förra gubbe, 22 gubbar. Jag landade på en Liberator. Vänta, vad skrev han? Han skrev någon mot mig, den ungen. Vad skrev han för mig? Jag skrev fast sönder Liberator genom att landa på vingen så den svängde och åkte in i en moskito. Wow. Landade på en moskito som jag tryckte ner och krossade en vanlig puffer. Åh, oh, fan, fucking friendly. Alltså, min fill of view är så dålig så jag får teamkiss så många gånger, alltså. Åh, oh, fuck sake. Let's go. Vi har just att nå det här. Hur skriver man på det här spelet nu? Enter. Ja, okej. För någon snubbe skrev till mig precis innan. Såhär, shoot where it's okay, shoot where it's okay, någonting. Jag tror att det här är dåligt. Jag skjuter. Let's see. Jag vill se på vad jag hittar för. Jag är flack. Jag ser den. Alltså jag försöker verkligen sitta här, men han svänger så mycket så jag sitta. Varför är teamet alltid i vägen? Jag kan inte säga skillnad på teamet och friendet när jag som bara fyller för djur. Alltså, det registrerar jag inte. Vilket jävla fyr. Fan, chicken. Vänta. You are beast in my worst, va? Vad tror du det? Your best in my worst. Förstår du vad du menar? Ja. Vad? De tåntar dig. Va? De tåntar dig. Vad är det för något? Det sämsta du kan göra, eller det bästa du kan göra, det är det sämsta jag kan göra.
Nej, jag spelar ingen roll. Jag tänker fan inte gå vad som vill eller inte. Ja. Alltså han ser till mig att jag suger. Han svänger som en jävla oa. Han tror att jag ska skjuta på mig. Han tror att jag ska skjuta på mig då. Är han seriös? Oh, alltså jag, idag börjar jag med 50 surge. Nu har jag 87 och ingen boots. Jag började med 0 och nu har jag 7. Skillat. Fuck sake. Nej, det här är inte bäst, okej? Okay? Alltså hur kör jag den här snubben? Jag måste öppna fylla för djur bara för det här. Öppna 1000 av dem, så. Jag tänkte bra idé att göra något bättre. Det här är antingen fin eller friendly, så jag har ingen aning. Det kommer, det är klart så seriöst den skickar upp i dag. Det är friendly. Eller är det fler enemies, eller jag vet inte. Jag skjuter bara någon som behöver skjuta mig. Jag skjuter bara någon som behöver skjuta mig.